I den här videon sätter vi in 10 000 kronor och spelar Cygnus 2. Vi kör 6 stycken bonusköp. Vi börjar med 200 kronor och sen höjer vi. Och vi träffar riktigt bra. Vi drar in en 25x multiplayer, vilket är det högsta vi någonsin fått på Cygnus. Sen drar vi in en full rad med superpremiumsolarna. Och de är värda så sjukt mycket skriva. Flippar ur. Och sen avslutar vi med att köra ett 4 000 kronor bonusköp. Och det är 20 gånger högre insats än vad vi börjar den här videon med. Så alltså, se hela den här videon, för den är riktigt bra. Vi drar igång 200 kronors mystiskt bonusköp. Cygnus 2. Och vi får 5 multiplayer direkt. Bra start. Nu har, nej, det har inte ens börjat nej. Där. Det där är ju svinröj. Ah, hej på er. Hej! Jag tycker det känns bra, den mystiska luvan. Ja, jag tycker. Mystisk luva på, jag känner mig mystisk. Nej, men jag är riktigt taggad på det här spelet faktiskt idag. Nu börjar jag free drop. Vi drar igång free drop. Okej, så den här är krånglig, så den här ska jag förklara lite också. Så att man vill ha symboler från vänster till höger och 3 likadana symboler på vilken som helst av de där raderna. Så att jag tänkte så här, som där. Så där är 3 blå, eller 3 gröna som ni ser. Och sen går den bakåt, eller 4, 5, 6. Så och det är bra. När en trean där kom till vänster sida så fick vi alltså ökad multiplier. Precis, så nu har vi 8 multiplier, för vi fick 5 innan. Så att multin stannar kvar och växer och växer och växer upp till 50 miljarder. Och det är bra. Så att man vill få, nej, tvåan som var där skulle jag säga lite fint förklara. Rött och blått, det är bra. Och sen den där guldiga symbolen där som är i mitten, den vill man ha längst till vänster för då får man mer spin. Ja. Och hamnar en multiplier eller sån här specialsymbol längst ner, typ som 10 kommer göra nu, då hoppar den upp i luften och ett snäpp åt vänster. Och hopp upp! Snyggt! Mm. Fan, du kan ju där. Och då får vi 10x till, så nu har vi 18x, så det var svinbra. Och det blir en wild. Och det blir en wild. Oh, hej! Bam! Och 18 multi. Det kan bli svinbra. Ha, bra! Super. Det kostar 200 spänn där och giga. Någonting. Jag vet inte. Men det är fint. In the money. Epic. Den är snygg alltså. Den är riktigt snygg. 352 miljarder. Och där är 5 multi. Du är 5 multi också. Oh, ja. Oj! Woo! Den där var ju också fin nu. Här! Pengar! Ge mig pengar. Okej, det var 80 spänn. Ja, ja. Det kändes bra. Röd. Och den skjuter tvåan upp och så kommer den. Så vi har 25 multi. Men det blir wild sista spinnen. Vi får stå träff. Ja. Rätt spänn. Men det kan till och med mer. Så. Ja, ah, men den växer vidare här. 25 multi. Och grön. Grön. Nej. Jo, men det kommer. Nej. Ja. Ja, men bra öppning. Vi höjer. Vi drar igång 400 kronor bonusspel på Cygnus 2 på William Hill. Ja. Och som vanligt så ger vi bort alla pengar som vi har kvar på kontot i slutet på den här videon. Och den här gången går pengarna till en organisation som heter EIP som jobbar med att få Google och Facebook, alla superstora företag i världen, att så här, hålla på med AI men att vara lite försiktiga och typ så här, faktiskt tänka efter innan de gör saker. Så att de jobbar med att få in mer försiktighet och mer genomtanke. Och det tycker jag är bra, för jag tänker att AI kan ta över världen och det vore trist. Ja. Så tänker jag. Bra tänkt. Så det skänker vi pengar till idag. Bra oss. Cool. Faktiskt. Så jag gillar den här maskinen, den är snygg. Den är riktigt annorlunda. Ja, oh, där. Ja, nu börjar det. Ja, okej. Okay. Yes, då kör vi. Och du ser de här solarna där längst höger. Det är den bästa symbolen. Det är den bästa symbolen i hela världen. Alltså. Och nu har vi och den här guldgrejen här, den som är i mitten, och den vill vi ha längst till vänster på vår spin. Jajamän. Och den hoppar lite. Och, och tvåan hoppar upp. Wild blir det. Får bort det röda gröna där så får vi spin. Nej, men vi borde få spin så här. Det borde hoppa. Nej. Sol, en sol på andra nivån där. Kom igen. Tvåan hoppar ner. Tvåan där upp hoppar ner. 1,20. Och det blir en wild tvåan. Där. Jag vill ha in den där guldsymbolen. Och tvåan. Och vi har solar, 3 stycken. Ja, ah, sweet. Oj, den där blir bra ju. Det där ljudet gillar jag. Big win, big win. Flyga big win, big win. Super, super win.
Super Mario. Super win. Mega win. Det är bara första spinnen av 7. Ja, men jag vill ha in den där guldrackan. Ja, nu kommer guldrackan upp. Då får vi mer spins. Ja, och då skickar den upp lite gullet där. Så nu får vi mer spins. Tror jag. Ja, jo, men den kommer sen. Den kommer sen efter att spinnen är. Give me money. Hon låter som någon form av porrstjärna. Va? Gör ni inte det? Rymdporrstjärna. It's a thing. Fråga mig inte vilken kategori jag hänger på Red Cube. Oh, så! Hela vägen. Med grön. Det måste ju vara bra. Jag tror det. Ah, det är pengar. Ja, grönt är det. En liten rött, där smär det. Jävlar vad sola vi har nu. Och får vi en på mitten nu, Erik? Kom igen, solen på... Jävlar vad sol... Nej. Okej, okay, tre spins till. Första spinnen var det. Ja, det var första spinnen. Kom igen. Grönt där, grönt. Du vet, solarna verkar alltid hamna längst bort på en rad. Ja, med busiga mörkarna. Ja. Och efter det här blir det ett bonusköp på 600 spänn, och sen 1000 spänn, sen 2000 och sen 4000. Vi märker. Jag kommer inte ihåg. Vi har ingen fusklapp här. Mycket. Men vi kommer höja. Det blir brutales. Brutales, brutales. Ja. Kom igen här nu då. Multis. Nej. Kom igen då. Det måste ju vara någonting. Kom igen nu. Eller tre kvar. Två finns kvar. Grönt har vi. Och blått hela vägen. Tvåa får vi där. Tvåan upp, multiplier. Och det blir wild. Sista. Kom igen här då. Okej, vi höjer. Vi drar igång 600 kronor från vi köpt på Cygnus. Två, faktiskt. Två. Nej, den kommer inte direkt. Ah. Kan vi fortsätta? Cygnus? Nej. Vi drar igång direkt. Sju. Kom igen då. Sju free drops. Schmack. Vi höjde alltså nivån till 600 spänn precis. Vi håller tummarna. Mycket möjligt att se bak. Det är inte skit. Blått smäller här. Blått smäller här. Och sen hoppar grönt två snabbt. Så grönt borde smälla på nästa. Nej, grönt hoppar bara ett snabbt. Vi har det. Svårt att se hur de kommer att hoppa. Verkligen. Nej, men vad fan. Rutt och multin trillar ner. Multin trillar ner, då hoppar multin upp. Och massa... båda får... Ja, men det där blir bra. Och så får vi en wild i början, så solen så, går... Solen smäller. Och sen trillar multin ner, så kommer multin upp. Undrar om vi får den eller om den hamnar där. Nej, men vad fan. Kommer hålla oändlighet. Precis. Infinity. 3,60. Bra. Kom igen, rött på första här nu då. Ja, men då hoppar wilden fram. Då hoppar den fram, då blir den röd, smäller röda. Och då kommer tvåan där nere ner. Ja. Då kommer den upp. Du har asbra symbol hur många som helst ju. Oj, jag såg inte ens att det låg på första. Sweet! Alltså, det är så mycket att hålla koll på den här. Så ja. Ja, smäll på. Ja, men det är nästan i profit. Ja, men det är grönt. Och nu kommer tvåan upp. Vad händer om allt försvinner då? Då vinner man en miljard. En oändlig slopen igen. Grönt smäller lite grann. Och vi har nya spinser uppe. Den hoppar ner, röd bakåt och... Ja, men wild. Nej, det är ingen wild. Det blir en wild, men det där blir en wild. Oj, något mer fick vi där. Ja, den, då hoppar den bak två snabbt, det blir en wild. Nej, det blir inte alls en wild. Röd smäller. Alltså, det är sjukt svårt att se oss med den här. Kom igen, kom igen. Ja, men blå, det är blått överallt. Den där är bra. Fan vad nice! Bam! Ganska bra multi. Ja, men framförallt så var det mycket som smäller bort här. Då får vi mer chans. Ja, vi är profit! Vi är profit! Grönt? Nej. Alltså, det är så många grejer att hålla koll på. Alltså. Kom igen, grönt på två. Där hoppar den upp. Ja, men den kommer på gå bakåt. Kom igen. Ja, något mer trillar ner redan. Ja, den går också bara bakåt. Ja, men vi får mer chanser. Oh, tvåan trillar ner, jag blir wild. Nej, alltså, det är så mycket att hålla koll på här. Nej! Nej, kom igen. Sista spinnen, sen höjer vi. Vi höjer till 1000! Köper vi ett bonusspel för 1000 kronor. Vi börjar med 10 000 på kontot. Nu har vi 9 700, men vi köpte det för 1000 precis. Så att vi ligger plus. Och nu är bonussymbolen ska ju ta sig hela vägen till vänster. Så att det betyder att det är typ direkt jag tänkte. Så du kommer ligga där och hålla på länge. Nej, det är inte över. Wild där också. Ja, men fint! Oj, vi har en tia där, det är så jävla bra. Åh, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen.
Nej. Vi drar igång 7 stycken bonusköp. 7 free spins menar jag. Och vi gör det här som en del av Great.com. Och Great tjänar pengar på att marknadsföra. Yes. Casino. Nu kommer den hoppa upp. Nej, 2. Oh. Oj! Hela vägen. Det där måste vara en svinbra track. Vi har 2 multiplier, det är inte en bättre. Nej men ändå, 300 spänn, det kan vi inte klaga på. Här får vi, han får vara glad för det lille. Ja, det vi gör med Great är att vi jämför alla olika kasinon. Bland annat så jämför vi hur bra kasinornas bonus är. Så vi tar alla deras bonusvillkor, alla villkor, alla så här omsättningskrav. Och så räknar vi ut hur mycket är den här bonusen värd. Oh, kommer jag bort den där? Ja! Kommer inte bonusbollen? Bonusbollen? Jo, ja! Fler yes! Spins! Fler spins! 3 nya. Sweet! Och träff! Och blått smäller, blått smäller av allt. Wow! Oh! Oh! Kom igen! Halvvägs. Och grönt smäller överallt. Grönt är ju precis överallt. Och multi inte igen där. Trillar ner. Då har den och femman också. Ja men den hoppar fram. Hoppar nej, hoppar fram ett snäpp. Ja, ett snäpp framåt. Och femman och trillar bakåt. Nej men fan. Bytte plats bara. Ja men det, grönt smäller överallt. Oh, och då åker den ner längst ner igen. Siffrorna ja. Åker ner längst ner. Det här måste vara en... Jo men siffrorna åker ner och så kommer de hoppa upp igen. Kolla, femman och tian hoppar upp. Och de kommer åka långt åt vänster nu. Nej det gör de inte alls. Jo, de landar på solen. Bort med den blåa då, bort med den blåa. Nej. Ah, ja, men 3 spins till. Och vi är på 9, vi är nästan i profiten här också. Som sagt, Great jämför bland annat kasinobonus. Vi räknar ut hur bra villkor det är, hur bra en bonus faktiskt är. Och det är typ 20 bonusar i Sverige som är så dåliga att man minskar sin chans att vinna om man tar dem. Så vill du veta vilka bonusar som är bra, googla kasinobonusgreat.com. Och gå in där och klicka så ser du vilka bonusar som är bra i Sverige och vilka som är dåliga, vilka som är bäst, vilka som är sämst. Så gör det. Och kom igen. Sista, kom igen nu då. Ja men, röd smäller, röd smäller. Han åker fram. Åh, den här whisky. Grön, blå, röd. Jo, röd! Nej. Ja. Ja. Det är nästan profit. Vi kör en till. 2000 kronor. Vi började med 10 000 kronor. Vi har 8 och 6 men då har vi precis lagt 2000 på den här. Så att vi ligger plus 600 spänn. Vi kör Cygnus 2 på William Hill. Och vi jagar Big Wins. Kom igen, in med röd på 2. Ja men den smäller. Nej, det borde kunna ge fler spins här om W kommer ner igen. Nej, det var ett annat. Ja, det var en wild. Aha, det var en wild, ja. Ja, kom igen. Grönt på första. Ja, fel grönt. Får vara specifik. Fan också, jag glömde det. Okej, 2000 kronor bonusköp. Kom igen här nu. Blå multi. Oh, white. Nej! Blått smäller. Så det är fullt svårt förutsättning. Men jag gillar den här. Grönt smäller. Och multi hoppa light. Nej, nej det är inte. Grönt smäller inte. Grönt smäller. Grönt smäller och multi hoppar åt sidan. Nej, det gjorde den inte alls. Ja, rött smäller. Rött smäller. Oh, nu hoppar multi. Nu hoppar multi. Ja, ja nu har vi. Båda har vi. Båda har vi. Och blå smäller på nästa. Och då kommer säkert den multin också. Det borde. Nej, den får till åt fel håll. Nej, gott. Så ja. Och så in med solarna här åt vänster här nu då. Så trillar den framåt. Och så kommer Wilder försvinna sen. Ja. Jo, det träffar. Åh, jävlar! Oh! Och vi har hög multiplier. Det här blir bra. Ah, okej. Okay. Men vi är på 1000. Vi är halvvägs. Vi är halvvägs. Den oh, solarna! Oh, ja! Det är, det är ju bästa symbolen! Det är det! Ja! 1000 spänn! Det blir mer. Kom igen. Den är lite lurig! Ja, den var bromsen. Ja! Vad fan händer? Vad händer? Det är den jävla solen, det var hela vägen. Jävla solen! Alltså det är 20 loppeluringar! Vilka jäkla loppeluringar, Erik. Vilka jävla loppeluringar. Kom här, hoppa fram, det är mer spins på den uppe. Mer spins, kom bort, andra raden grön. Nej, fel grön. Oh! Kom igen! Okej, vi har någon chans på oss nu. Ja, vi har spans. Vi har det. Det finns fler spins. Det där var skitbra, men fler spins. Kom igen, stäng bort den där. Nej, det är fel. Två spins kvar. Wilden. Wilden lever.
Tigern lever, rött smäller. Och multin borde inte... Kommer blått kommer ja, lite, blått multin. Kommer... Och då kommer den upp med den... Och då blir den en wild, då smäller blått. Och så får vi det blåa. 11x. Alltså vi är på 21 lopp och luringar. Och blått smäller, det är en PB. Och då får bam! Multin. 300 spänn. Multin får vi. Ja. Multin kommer. Multin 5 extra. Och då är det en wild. Rött har vi. Rött har vi. Alla alltså det är bara är smällig nu ju. Nej, sista spinnen. Oh, ah, vad är det här? Oj i helvete! Vilken jävla smäll! Vi höjer! Dagens sista bonusköp, 4000 pengeluringar! Vi hoppas på en likadan träff. Om inte bättre. Ja! Yes, vi fick det. Alltså fy fan helvete. Om du vill se mer sånt, du som tittar nu, så klicka på subscribe. Ja. För vi kommer göra fler sådana här videos. Vi vinner alltid. Så se till att du inte missar våra dunderluriga vinster och vår härliga energi. Så det så. Det tycker jag. Ja, det är bra. Klicka på prenumerera. Okej. Den... Ah, det är en... Oh, jävlar vad multi. Står. Ja, men nu multin kommer hoppa upp. Multin hoppar upp och alla hoppar upp. Nej, den... Jo, men den hoppar på vänster. Ja. Och då blir det en wild. Och sen hoppar... Nej, den hoppar åt fel håll. Men vi... En sån jävla evighetsloop. Smäll bort den där. Blått smäller överallt. Yes. Den här är bra. Jag tror vi får någon. Då borde multina gå. Oj! Oj! Den träffen. Jag trodde den var skitliten. Kom igen, fram med multina. Fram med multina. Nej, jo, den går på fel håll. Den går på fel håll. Men... Den är också fel håll. Nej. Men smäll bort dem där nu. Grönt, grönt, blått. Nej! Tvåspinsbar. Okej. Avsluta starkt en kompis. Nej! Woho! Vi skänker 27 700 spänn till säkerhet inom AI. Och det är tack vare dig som tittar. Vi ses i nästa video. Woo!